Välkommen till Scouthuset. Scouthuset blev grundat år 1962 av en grupp scoutledare från Åbo med initiativ av Rafael Raffu Helang. Välkommen in. Sedan dess grundande har museet fungerat oavbrutet i Åbo. Med några flytt i större lokaler då utställningen expanderat. Själva museet befinner sig i Lounais-Suomen partiopiiris hus på andra våningen, mitt emot deras kontor. I själva museet hittar du så utställningen och museibutik som konserverings- och arbetsutrymme. Vi börjar vår rundtur vid finska scoutrörelsens första år och med några viktiga historiska personer som Werner Pöpö Louhivuori och Anni Kollaan. Från utställningen hittar du olika finska scouthistoriska föremål, som loggböcker om läger, evenemang och tävlingar, samt flera utmärkelsetecken, kårfanor och scouthalsdukar. Kanske du även hittar din egna kårs scouthalsduk. Kanske du är intresserad av gammal utfärdsutrustning, eller lockas du av gamla priser. Läger och utfärder hör till som en väsentlig del av scouting. Här kan du jämföra vilka delar av utrustningen har ändrat under åren och vilka har blivit detsamma. Skulle du få på utflykt med de här på fötterna eller någon av dessa på ryggen? Själscouting är en märkvärdig del av scoutverksamheten. Och här på Scoutmuseet kan du även friska upp minne på om själscouting. Även om knoparna och splitsarna ännu är samma som för 50 år sedan, så har skolningsbåtarna och besättningarna ändrat sig desto mer. Här kan du även pröva på hur en gammal marschtrumma låter, eller lösa gamla scoutuppgifter. Bredvid forna patrullfanor och stavar så finns det märken. Hundratals med märken. Här på Scoutmuseet finns det även någonting för scouternas modegurun att undra över. Här i klädförrådet finns det hundratals med olika scoutuniformer och dräkter. Och där framme vid utställningen så har dockorna på sig 50-60-talets modeartiklar. Här från vitrinerna hittar du allt från gamla matkärl och stormkök till olika koppar och muggar och tändsticksaskar. Du hittar också olika dagböcker och lägerbeskrivningar, dockor, olika tävlingspriser och ett dolkär. Behöver du kanske hjälp med din kårs historik? Här på Scoutmuseet kan du slippa att bläddra i historieböckerna och originella källorna om det behövs. Här från museibutiken kan du köpa märken för gamla läger och evenemang och köpa publiceringar eller bekanta dig helt med andra kårers historik. Hit kan du komma och djupläsa om förbundets historia eller bara bläddra scouthalsdukar. Allt detta erbjuder Finlands Scouters Scoutmuseum. Kom själv och upplev.